Strax sydväst om Oslo, i det vackra fylket Telemark, ligger en 400 meter hög klippa vid namn Hägerfjäll. Den södra och östra sidan av berget består av till synes helt blanka granitväggar, fria från rullsten och växtlighet, och längs den östra väggen går ett nästan perfekt rakt spricksystem hela vägen från trädgränsen längst ner till Kalfjället på toppen. Denna populära klätterled heter Via Lara och är känd som en av Europas bästa introduktioner till Big Wall-klättring. Den är inte lika brant som lederna på sydsidan och tack vare sprickorna erbjuder den bra möjligheter för att sätta säkringar. Men eftersom den är mindre brant betyder det också att klättringen för att nå toppen är längre. Så även om berget är 400 meter högt blir Via Lara nästan 500 meter lång. När jag och Johan gav oss ut i Vänern mot de norska fjällen hade vi bara klättrat som längst 60 meter långa leder i Göteborgsområdet. Detta skulle innebära en helt ny utmaning. En hel dag helt frånkopplad från tryggheten på marken. Minsta slarv med knutar, säkringskilar eller karbinhakar skulle resultera i ett långt, smärtsamt tumlande ner för hundratals meter granit mot en säker död. Well, det här är såklart en överdrivet dramatisk introduktion. Vi kände oss ganska redo. Let's go! Det är högt. Titta i det. Så igår åkte jag och Johan från Göteborg till Hägerfjäll som är en riktigt jävla megaklippa i Norge. Det är en ganska lätt led så jag tror kanske inte att det klättertekniskt kommer vara ett problem, men bara liksom the sheer size of it gör att detta blir en ganska rolig utmaning. Ja, både mentalt och uthållighetsmässigt kommer vara hela jobbigare. Ja. Nu är vi framme vid själva berget, men vi ska ytterligare en bra bit bort till andra sidan. Men alltså, jävlar vilket berg! Det är sten. Det är sten. Här har vi vår gear. Här har vi vår led. Man ser inte riktigt strax. Man får gå diagonalt här. Och sen är det en perfekt spricka som går hela vägen upp. Ah, jag är taggad. Jag med. Och så, man får inte glömma att vi har faktiskt utsikt åt andra hållet också. Om man går bort hit. Alltså, en fjord och berg och sol och träd. Och Johan. Alltså, bättre blir det inte. Coolt. Då kör vi. Ja, jag klättrar. Oh, jävlar, det är en orm! Wow! Tror du det var en snok? Så medan man klättrar längre och längre upp så blir ju ett potentiellt fall längre och längre. Så man behöver någon typ av mellansäkringar på vägen upp att sätta repet i så man bara faller till sin senaste mellansäkring. För detta använder vi kammar som är en typ av mekanisk enhet som går att sätta in i en spricka ganska lätt men sen är helt omöjlig att dra ut ur sprickan. Enda sättet att få ut den sen är genom att trycka ner kamtriggarna som avaktiverar kammarna och den blir lätt att ta ut. Men medan jag klättrade vidare så sötte jag på ett ljud som man absolut inte vill höra när man klättrar. Wow! Tydligen är hela det här flaket separerat från resten av berget och det ekar när man står på det.
Men det enda jag kunde göra var att fortsätta klättra och försöka att inte dra för hårt i flaket. Trevlig! Här kan ni se när jag sätter den största kammen vi hade med oss i en ganska stor spricka. Den där rör sig ingenstans. Du skulle basically kunna hänga en bil från den och det hade varit fine. Oh wow! En piton. Här hittade jag en piton, eller en klämkil, som är en gammal typ av kil som man hamrade in i en spricka. De används knappt någonsin längre, så den här var riktigt rostig. Men som en klättrare ovanför mig sa... Men det är en säkring som finns. Ja, men eller hur? Det är ju sportklättring det här. Ja, det är det. Det är lite gles. Första pitchen avklarar. Mm. Hyfsat lätt. Lite glesäkrad. Mot slutet, ja. Alltså jag blev ju lite skeptisk när det stora blocket lät gordonk. Nu har vi en banger jävla sandplats. Vi såg av en fyra, en trea och en liten, liten kil som förmodligen försvinner om man blåser på den. Nu börjar de här fina sprickpitcherna då. Sen följer vi bara samma spricksystem hela vägen upp. Mm. Kommer bli banger. Kommer få nytta av de här. Okej, okay, ska vi kalla det ombelej eller? Ja, ombelej. Okej, okay, jag klättrar. Kört, jag tror på det. Tack. Ja. Den är kanske lite överkammad, men vem ska stoppa mig? Så när jag säger att den är överkammad menar jag att den är tryckt in för hårt och kan bli svår att få bort. Och i värsta fall måste man lämna dem. Som till exempel... Oh wow, en gammal kam. Vågar man tro att den också kan stoppa mig? Bro, hur har de satt in den här? Okej. Okay. Vi kör på det då. Så här kommer jag fram till ett ställe där jag ville lägga en annan typ av säkring, nämligen en kil. Den här typen av säkring har ingen mekanisk funktion utan man bara lägger den i sprickan där sprickan smalnar av och sen hålls den fast av berget självt. En kil kan vara riktigt stabil och sitta nästan lika hårt som en bult om du drar den i rätt riktning. Så om du faller neråt, se till att kilen är riktad neråt. Den här tekniken jag använder med händerna, där jag kör in handen och bara klämmer fast den i sprickan, kallas för jamming och jag älskar det. Ja, boy! Så nu är vi ungefär halvvägs och njuter av riktigt trevlig utsikt. Passa på att filma lite nu för det är mycket trafik ovanför oss. Så jag kan inte riktigt komma upp till bästa standplatsen. Jag skulle kunna bygga en standplats här, men då var det liksom 10 meter pitch och det känns onödigt. Men ja, så här ser det ut. Inte jättebrant, men tillräckligt för att bjuda på lite trevlig klättring. Denna görgöt. Så hur klättrar man då en 500 meter lång led? Det vore ju såklart väldigt opraktiskt att ha ett 500 meter långt rep. Så vad man gör är att när jag klättrat upp en bit och repet börjar ta slut så bygger jag en standplats och sen drar jag upp repet samtidigt som Johan följer efter. Så vi inknutna i var sina sidor av repet kan man säga. Och här ser ni hur jag firar upp honom medan han klättrar och tar med sig alla de kammar och kilar som jag satte på den här replängden som man kallar det.
Snyggt. Gött. Då lägger jag av. Nu börjar det bli lite brantare, men fortfarande inte vertikalt by any means. Här ska ni få se något sjukt. Den här typen av jam, som kallas för en handfist stack. Jag blev lite förvånad när jag hittade en borrbult på leden, för enligt föraren, eller kartan, över leden så ska det inte finnas några bultar på hela vägen. Det här måste vara vägen, eller? Det såg så dåligt säkrat ut där. Det visade sig sen att det här inte var rätt väg, utan jag hade råkat gå över på en annan led som gick parallellt med Via Lara. Och det upptäckte jag ungefär... Ja, just det, man skulle nog ha gått. Se till att inte short-ropa mig nu. Plötsligt var jag tvungen att gå tillbaka över helt blank granit där det inte fanns några möjligheter till att säkra sig. Det var hyfsat lätt klättring. Ni ser att jag behöver inte ens hålla fast mig med händerna utan bara luta dem mot. Men det här var fortfarande det läskigaste på hela leden. Slack! Jag ropar till Johan att jag behöver slack, alltså mer löst rep. För jag vill absolut inte bli neddragen av repet. Slack! Slack! Väl framme vid en jättestor spricka på rätt sida leden så sträcker jag mig bak på sedeln, hoppas att jag har en tillräckligt stor kam och provar det största jag har på mig. Är det toppen av Via Lara? Jag råkade gå över. Det var en travers med en bult. Okej. Ja. Här kan ni se hur jag bygger ett ankare på den näst sista standplatsen innan toppen. Så jag har tre oberoende säkringspunkter och jämviktar dem med en slinga av Dyneema. Så det är ett väldigt starkt tyg. Och Johan flexar på mig genom att bara promenera utan händer, där jag höll på att ha ett mentalt breakdown. Ja, så det här är knappt en pitch, va? Jag tror inte detta räknas till Via Lara, utan detta är utsteget. Ja. Men det är fortfarande så här. Alltså det är inte brant. Det är, så, som du sa, det går att gå här liksom. Mm. Ja. Men ja. Vi gör det med rep för säkerhets skull. Alltså bara upp dit. Det är inga säkringar de första 20 metrarna i alla fall med det. Man är säker på att inte falla helt enkelt. Let's go. Här har jag en som springer upp för slävsen. No fear. Okej, okay, vi klarar det. Oh, jävlar, det här är ju brant. Ja, ah, det är lite bro. Han är här efter multivision nu, så nu blir han inte ens rädd om han står vid kanten vid en single pitch. Vi hade nog en jävla tur med vädret just nu, för just nu så är det rejäla regnväder där borta. Jag vet inte om ni ser det, men de är på väg hit. Det blåser bra från det hållet, så det kommer bli vind och regn om mindre än en halvtimme. Jag har varken jacka eller tjocktröja på mig, eller med mig, så det här kan bli lite kallt på vägen ner. Men vi tog oss upp och nu är det bara vanlig promenad vägen ner, så det
I värsta fall så får man bara byta ihop och vara kall en stund. Sen kommer man till den goda varma värnen. Nu tar man bort min repkamrat. Han ska vara där framme någonstans. Där är han! Woo! Här uppe var vi. Nu jävlar. Ingen dömer ett kärringdott om vi är under 10 grader i vattnet. Det är varning jättehalt. Ja, då ska jag bara lägga undan kameran, dra en liten drill och sen jävlar ska det badas. Ja, så det är ju absolut inte djupt nog eller stark ström nog för att man ska kunna åka i vattenbörsbana här. Men vi har ett advantage. Det är monstrikon. Man bara lägger sig på berget. En sten. Det. Nej, nu får det bli till att dra hem innan man blir helt mygguppäten. För nu är det fan mycket myggor, mycket vatten och man börjar bli lite kall. Så vi är nere på väg igen. Ja. Och vi lever. Det gör vi. Och det var asnice. Det var asnice. Och det har inte regnat så jävla mycket som jag trodde att det skulle vara. Det är så där, duggar lite och har gjort hela vägen ner. Men ja, tack för att ni kollat. Om ni gillar detta så kan ni prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Om ni vill göra. Hej då!